Vi gör lite 690. Har aldrig kört. Så det blir lite skoj. Ja, men fan, den går ju bra. Vad fan är det här? Var det så? Det gick ju. Ja, det gick ju. Fan, kör bakhjul med den också. Fan, äckligt inte ha något tank. Jävla ovan. Fan, det var ändå rätt god. Fan vad den här åker upp och ner då. Men fan. Så det var så. Så men fan det var så eller? Med mig? Hallå? Jo, men det gör man. Fan vad gött. Fan vad kul. Ut och provköra. Ja, det är fan bättre än V4 Street Fighter. Alltså inte vara sån, men det där är för mycket. Det här kan man liksom... Det här kan man njuta av att köra. Det är ändå det är ändå lite ville bara att dra. Alltså man behöver inte ens koppla. Ja, det var fan roligt. Det var bara roligt alltså. Ja, det var fan kul. Ja, det är fan quick shift. Ja, det är det fan med. Blipp också. Ja, men den var fan lite rolig. Lite god och... Inte var så, men fan den vill ju... Man märker att den vill dra bakhjul. Så. Ja, den var fan rolig. Nu ska vi inte bräcka där. Fan, gött när jag har kört bakhjul. Ja, den var fan rolig alltså. Helvete och grus. Det är fan rolig. Bara sönder stackars ojen. Ja, den var fan rolig alltså.
Voff, voff på dig. En jävla hund. En jävla hund. Vad taskig. Kör nu, Anna. Kör. Ja, men den var en liten rolig liten hoj.